inne i foten där borta. Vem bryr sig? Ja. Du kan inspirera andra människor som råkat göra fel, så ut och hjälp folk. Stopp och bläck! Skräppolisen här. Vad vill du oss? Jo, jag ska tala om för er varför ni inte borde skräppa med hela tiden så här. Det tar 20-25 år just för ett sådant tuggummi att brytas ner. Så med bara ett skräpslängd kan du göra skillnad för både dig, naturen och din skola. Och med hjälp av appen Kodak kan du dessutom scanna dina sopor och tjäna poäng till fina belöningar. Eller kan du bara bidra globalt genom att skicka dina skräppoäng till välgörenhet. Testa själv. Ja, jag ska. Vad fullt du har.